Harrys snedsteg i relationen med Meghan 18 personer utpekade. Prins Harrys nya snedsteg har fått mycket uppmärksamhet i brittisk press. Prins Harry och Meghan Markle är ett av Storbritanniens mest kontroversiella par. Cirkusen kring Megexit har några år på nacken nu, men såren är fortfarande färska. Det har dock inte hindrat Harry och Meghan från att fortsätta med sin aktivism, trots att de numera inte är arbetande kungligheter. I maj var de på en vida omskriven resa till Nigeria, där Meghan bland annat dök upp på ett seminarium på temat kvinnor i ledarroller, tillsammans med HUR-chefen Gosse Okonjo-Iweala. Prins Harrys nya snedsteg, Meghan under luppen. Bilderna från resan vittnar om en hertiginna som kan kombinera intellektuell tyngd med bibehållen stjärnglans. Detsamma gäller för fotona som cirkulerat efter prinsparets nya resa till Colombia. Där fick Harry och Meghan träffa vicepresident Francia Márquez, träffa idrottarna som skulle representera Colombia i Invictus-spelen och delta i ännu ett seminarium, detta hållet för att lyfta fram afrokolombianska kvinnor och ungdomar från Stillahavsregionen. Meghan sparade inte in på glamouren. Daily Mail gjorde en uträkning på det sammanlagda värdet av ädelstenarna och kläderna som Harrys maka bar under trippen till Sydamerika. Totalnotan hamnar på svindlande 1,2 miljoner kronor. Meghan växlade mellan det gamla och beprövade, en av prinsessan Dianas Cartier-klockor, och nyare inslag med direkta kopplingar till det pågående besöket, kolumbianska moderskaparna Andrés Otalora och Silvia Cherassi. På ytan framstår resan som en mycket berömvärd insats av två människor som använder sitt kändisskap på bästa sätt. Men har vi fått hela sanningen? Enligt en källa med insyn som Okej Magazine har pratat med, så har Meghan en dold agenda med sina projekt. Meghan ser den här Colombia-turnén som sin chans att bevisa för världen vilken stor stjärna hon är och hur mycket kungafamiljen saknar henne, hävdade källan. I engelsk press beskriver man resan som ett slags hämnd på kungafamiljen. Meghan vet hur mycket hon kan dra nytta av det, och att delta i den här typen av resor var det enda med kungliga livet som tilltalade henne. Hon blev rasande när det försvann, för hon vet att hon är en sådan tillgång, säger Okej Magazines källa. Det är nonsens. Angela Levin, som skrivit en biografi om Harry men sedan förvandlats till ett av parets största kritiker, tycker att resan visade på dåligt omdöme. Det är nonsens. De leker kungligheter och det är extremt oförskämt. Jag tycker att kungen ska göra något åt det, säger Angela till GB News. Det har stormat kring Harry och Meghan på andra sätt. Nyligen fick parets stabschef Josh Shetler tacka för sig efter endast 3 månader på posten. Enligt Daily Mail var tanken att Josh skulle följa med paret till Colombia och sköta marktjänsten. Men så uppstod intriger, och amerikanen fick se sitt avtal upprivet. Här går dock uppgifterna isär. Enligt The New York Post var det Josh själv som lämnade, efter att ha kommit fram till att han inte ville jobba med Harry och Meghan. Det fanns delar av det som han inte var bekväm med, han tyckte att det vore bättre att lämna nu än att fortsätta med ett jobb som han inte gillade, säger en källa till tidningen. Det här börjar bli en märklig tradition för Harry och Meghan. Enligt Daily Mail har totalt 18 personer i parets anställning sagt upp sig om man räknar från och med 2018. Under hela tiden jag jobbade där tror jag inte att jag hörde en enda dåvarande eller tidigare anställd i deras personal säga att de skulle säga ja till jobbet om de fick frågan på nytt, säger en källa som tidigare jobbat för parets organisation Archul till tidningen.